För många som vet i de här Skype-samtalen vet att jag har varit lite kritisk till Egon Eagle då. På grund av att jag tycker att han är... måste komma på ett snällt ord. Nej, jag kan inte komma på ett snällt ord. Men... nej, jag vet inte. Inte riktigt min typ av stil av recensioner och sånt som han gör. Det var i ett klipp som han sa att han, när han började med videos så sa han att han fick kritik av sin mamma. Vilket jag tycker var väldigt roligt. Lite forever alone också kanske, men ja, nej jag kommer inte. Vad är din favoritfilm? Jag säger Rocky 4, säger jag. Det är den absolut bästa filmen som har gjorts enligt mig. Gillar du Simpsons? Ja, jag gjorde nog det mer förr egentligen. Jag kollade inte på det lika ofta som jag gjorde förr egentligen. Men alltså, jag tycker fortfarande om Simpsons. Det är bara att man sätter sig inte och kollar, liksom. Man är inte lika intresserad av det kanske. Utan liksom, det är andra serier som gör att man kanske är mer intresserad av liksom typ Alice Graham, Seinfeld och allt möjligt. Fyra, vem är din bästa komiker? Ja, jag har ju... Nej, jag säger nog Jerry Seinfeld. Säger jag nog faktiskt. Vilken filmskådis gillar du? Jag säger... Filmskådis. Jim Carrey säger jag nog faktiskt. Jag älskar i stort sett alla filmerna som han har gjort. Det finns några som jag tycker är lite sådär... Lite random sådär. I Love You, Philip Morris bland annat. Den är liksom, man satt ju helt bara... varför tittar jag på den här filmen? Och för er som vet, om ni har sett den filmen så kan ni nog förstå varför. Därför att det ska spela att han är intresserad av män. Så att det är lite udda film om man säger så. Lite vassa scener kanske. Tack så mycket för de frågorna, men Jim Carrey säger jag i alla fall. Virus 02 med 2 i. Ska ditt skin i Minecraft föreställa Mega Man menar jag. Ja, det ska föreställa Mega Man. Och jag hittade det på internet. Frågar mig inte vad hemsidan hette, men det var någonstans i alla fall. Men ja, Mega Man. Men jag skulle faktiskt vilja ha ett nytt skin snart. Som är liksom gjort bara för mig. Inte liksom kanske jag springer runt som en wannabe med Mega Man eller Indiana Jones eller Tintin eller allt möjligt. Men ja, det ska första. Tack så mycket för den. CSAF 98 eller hur man uttalar den. Vad använder du när du filmar dina videos? Jag skulle bara kolla tiden. Vi är uppe i 23 minuter. Den är ganska lång. Jag använder Fraps för att spela in de flesta spelen på datorn. Den här Kalanka Let's Playen som tyvärr blev nedlagd då. Den använder jag Camtasia Studio. Och även Jönssonligan också. Och sen med Dazzle så använder jag ett gratisprogram som heter Golden Videos. Så att där är de. Sen om jag har köpt dem eller inte, det behöver inte ta här. Kan du animera? Nej, det kan jag faktiskt inte göra. Det hade varit häftigt om man hade kunnat göra sånt, men nej. Kan du parkour? Nej, inte i verkligheten. I Minecraft, så liksom hoppa runt på en plattform och allt möjligt. Det är väl någorlunda. Man försöker i alla fall lära sig liksom och bli bättre på det, men ja, där i verkligheten, nej. Tycker du om paj? Jajamän, jag älskar paj. Blåbärspaj är favorit.
Gillar du att svara på frågor? Ja, absolut. Det gör jag. Tack så mycket för de frågorna. Nästa rad med frågor kommer från Peter Gylander. Och första är, vilken är din favoritkonsol? Där jag svarat på det, Nintendo 8-bitars. Vad har du som tilltugg och dricka när du spelar? Det är faktiskt väldigt sällan som jag äter och dricker samtidigt som jag spelar någonting. Men om det är något speciellt... Nej, jag tror inte jag brukar äta någonting. Däremot möjligtvis dricka Coca-Cola eller Pucco är inte helt fel heller. Ja. Typ så, kanske. Svåraste spelet. Oj. Svåraste spelet. Jag vet faktiskt inte. Jag tycker det finns väldigt många spel egentligen som är svåra. Jag tycker nog att många kommer nog inte hålla med om detta nu, för er som vet liksom. Men jag säger nog Super Mario Bros. 2 faktiskt. Det är ett väldigt svårt spel och det ska nästan krävas till ett mirakel om jag ska först klara det. Och sen om jag nu kommer kanske LP också det spelet då. Det vet jag inte om det kommer bli ens, men det är ett väldigt svårt spel enligt mig. För jag nästan dör på samma ställen hela tiden. Vilken konsol började du spela? Min första konsol var Nintendo 8-bitars. Och jag är född 91, ja. Så att... de köpte nog konsolen, tror jag. Efter jag föddes, tror jag. Precis efter. För de hade inte köpt den liksom när den precis släpptes på 80-talet. Det gjorde de inte. Men... ja, det var i alla fall Nintendo. Det var mer än vad ni behövde veta här på sämen. Hur länge har du spelat spel? Oj. Jag har nog spelat spel ända sedan jag var... 3, 3 och ett halvt kanske. Och det första spelet jag hade var Super Mario Bros. 1 då. Sen om jag var bra på det, strunt samma, men det var i alla fall det. Så att 3, 3 och ett halvt. Vad skulle nästa steg av din YouTube-kanal vara? Jag vet faktiskt inte. Alltså när jag startade... När jag startade den här kanalen, jag kollade ju väldigt mycket på Bakareka och Kalabahue innan jag startade kanalen. Men liksom när jag såg dem så var det ju att jag ville göra Let's Plays självklart på spel som först och främst som jag växte upp med. Men även som jag, det kom ju fram sen ju då med Amnesia och Minecraft och sånt där. Minecraft kom mest kanske i början för att man vill ha tittare och liksom prenumeranter och sånt där. Det är inte så nu längre. Liksom när jag släpper ett Minecraft-klipp, då är det för att jag vill släppa ett Minecraft-klipp. Så att... men jag vet inte. Ingen aning. Det är svårt att... Alltså... Självklart få många prenumeranter är ju också... kanske bli partner längre fram, mycket längre fram kan jag säga. Men annat, liksom, jag har inte haft något jättestort steg egentligen, liksom, eller stort mål med YouTube-kanalen, mer än liksom göra videos och liksom hoppas få tittare. Så är det. Tack så mycket för de frågorna. Kixlar97 undrar, vad har du för mobil? Jag har en Sony Xperia Array som är, ja, väldigt bra tycker jag. Behöver ingen bättre heller, tycker jag inte. Vad brukar du äta till frukost? Jag äter en smörgås, lite yoghurt och mellanmjölk. Det är allt.
Okej, tack så mycket för... Okej, då hade jag fler frågor sen där, men de tar vi sen då. Mindviktor ställde nya frågor. Vad använder du för tvål? Inte en aning vad den heter, men... Nej, jag vet inte, men det är någon som de brukar köpa på Max eller någonting. Det är den i alla fall. Den är bra, jag rekommenderar den. gillar du att sova? Ja, både ja och nej. Jag gillar inte att sova liksom länge så. Jag vet att det finns folk som är... Jag ska nog göra klart detta en gång för alla. För det är så otroligt många som säger att liksom när jag sticker från kanske Skype-samtal och sånt där redan kanske vid 10-11 någonting. Alltså problemet är att det är inte för att, alltså jo, ibland är jag trött. Men sen är det liksom att man tänker även på morgondagen. För oftast när jag lägger mig väldigt sent eller när jag kliver upp mitt i natten på grund av att jag konstigt nog kollar på NHL. Så blir det så att jag blir väldigt trött morgonen efter. Så att det är därför jag går och lägger mig väldigt tidigt. För att jag ska kunna komma upp ganska så tidigt egentligen på morgondagen efter. Liksom, jag får mer gjort egentligen att liksom vakna vid 11. Liksom, då känner jag nästan att jag tycker personligen att dagen blir förstörd när man vaknar liksom 11, halv 12. Liksom. Det känns så tråkigt. Så att det har alltid varit den vanan här hemma. Så att, chips eller popcorn? Jag säger nog popcorn, säger jag faktiskt. Det är inte ofta man är sugen på chips precis. Däremot möjligtvis Pringles är ju ganska så gott. Jons ringar är nog favoriterna egentligen. Men eftersom det inte det står med så tar vi popcornen. McDonald's eller Burger King? Jag säger Burger King faktiskt. Vilken tomatketchup äter du? Jag äter Felix tomatketchup. Använder du tandkräm? Of course. Vad skulle jag annars använda? Nej, jag använder Ahoy's kolasås. Nej. Nej, jag använder tandkräm faktiskt. Colgate använder jag. Vad konstigt egentligen att svara på en sån fråga egentligen. Men ja. Nya eller gamla spel? Eftersom jag har sån otroligt stor passion för gamla spel så säger jag gamla spel. Därför att jag tycker att de gamla spelen var mycket bättre än nu. Och då pratar jag inte om grafikmässigt eller liksom... ja, eller så. Utan det har med om att de nya spelen ska vara så avancerade liksom. Gå dit för att göra det och det och det och det och det. Visst, Zelda kan ju vara så också. Men det var ändå liksom... Om man tänker på Mario, då var det bara att springa framåt liksom. Man behöver inte tänka ens liksom. Så att det är därför jag även älskar... ska se om jag kan. Detta spelet. New Super Mario Bros. 2. Det liksom har fångat upp de gamla Super Mario-spelen väldigt bra. Så att det är liksom bara springa liksom. I stort sett. Så att, gamla spel, säger jag. Kixla 97, hur länge brukar du sitta och spela tv-spel eller dataspel? Jag säger nog lite mer än normalt. Nej, jag skojar bara. Nej, det är inte alls. Liksom, brukar sitta och spela. Så är det inte så jätteofta faktiskt. Eller ofta, men så länge menar jag. Det kanske är... Ja. Fem... Nej, jag vet inte. Några timmar i alla fall. Men mycket har det ju liksom... Mycket sitter jag vid datorn med Facebook. Jag kollar väldigt mycket på Twitter.
Jag kollar på YouTube. Kollar på tv-serier väldigt mycket nu på senare tid. Och då, det rör sig om flera timmar alltså, som jag kollar på serier, för man har inte så mycket annat att göra när man är arbetslös. Liksom, ni kan ju tänka er det själva att sitta här hemma. Jag har suttit här hemma sedan juni 2011. Jag jobbade i 3 månader också med att vara lärarvikarie. Och då blir det väldigt segt att vara här hemma, och det blir liksom dag ut och dag in, liksom samma rutiner. Så att man måste ju liksom hitta på någonting att göra, och då blir det tv-serier och sånt. Så man köper hem Alla älskar Raymond, har jag där uppe då, som jag sitter och tittar på dagarna ibland. Så inte så jättemycket spelar jag faktiskt. Nästa fråga kommer från Kalle Hanes, eller något sånt där uttalande. Och han frågar, spelar du Minecraft? Ja, jag spelar Minecraft när jag väl känner för det. Vilket egentligen inte är så jätteofta. Heller. Tyvärr. Eller ja, tyvärr, tyvärr, men alltså, det är så. Jag spelar inte så jätteofta. Och sista här nu som undrar grejer. Metallica 28237. Underbart namn. Han undrar om jag kommer köra Mega Man X. Har inte klarat det tyvärr, men jag brukar köra det ibland. Försöka spela så långt jag kan på det. Men som det ser ut nu så tyvärr inte. Men om jag klarar det så kan jag nog tänka mig göra. Vilket Mega Man är bäst tycker du? Jag tycker att antingen Mega Man 1 eller Mega Man 2 enligt mig. Jag har, eller håller på kan man säga, att spela Mega Man 3 när jag väl känner för det. Men jag vet inte riktigt, jag fastnar inte riktigt för trean, precis. Men ettan och tvåan säger jag nog. Jag kan inte välja mellan. Vilket är ditt favoritspel? Det är Ocarina of Time som jag sa. Vilket är ditt favoritmål? Super Mario Bros 3. När kommer du köra A Link to the Past? Ja. Jag kommer att köra det. Jag håller på med Aragorn's Quest just nu. Och även Super Mario Bros 3. Efter det så kommer det att starta upp en till Let's Play, vilket jag vet redan vad det är för något. Och efter den så kommer jag försöka och dra igång A Link to the Past. Så jag vet inte riktigt hur lång tid det kommer att ta, men några veckor till. Kommer du köra något Castlevania-spel? Inte som det ser ut just nu. Jag brukar spela faktiskt ettan. En del nu för tiden. Och jag har kört lite grann på Super Castlevania 4 till Super Nintendo. Men det är de en. Nej, också. Vad heter det? Ah, skitsamma. Det är till Nintendo 64 i alla fall. Det har jag också kört. Ja, frågan var också efter det, har du kört Castlevania? Och det är de tre som jag har kört. Men om det blir Let's Play på det, det vet jag inte faktiskt. Som det ser ut nu så nej. Skulle jag klara ut ettan så skulle jag vara väldigt sugen på att köra det, men annars så nej. Tyvärr inte. Men det var alla frågorna faktiskt. Det var väldigt många frågor jämfört med förra gången då. Väldigt torr i halsen är jag. Och nu när jag ser här så ligger tiden på 39 minuter. Snart 40 minuter. Ja, vi får se hur vi gör med det här. Men om jag delar upp den i två delar eller om jag lägger upp den i hela liksom grejen. Jag vet att det blir väldigt jobbigt kanske att liksom kolla på. Men vi får se. Men
tack så hemskt mycket för att liksom, jag har fått ihop nu 200 prenumeranter. Det har gått väldigt snabbt. Jag hoppas verkligen att vi kan, eller vi menar så, självklart det blir ju som ni också. Att den här kanalen, rättare sagt, kan nå 300 prenumeranter också. Det skulle vara väldigt roligt att göra det. Ja, mer än så har jag nog inte att säga egentligen. Tack så mycket för att ni har kollat på denna, lyssnat och allting. Tack för alla prenumeranter än så länge. Och tack för alla frågor också. Ja, så syns vi i ett annat klipp i alla fall. Ha det bra. Hej då.